Okej, ja. Vi har sänkt volymen på dig nu så nu ska allt puttra som det ska. Oj, där har vi... Så där är vi dags att köra igång semifinal nummer ett mellan I'm Circo och de andra som möter han. Det är Papercat, vår gamla vinnare. En liten skräll måste man ändå säga att Circo gick vidare. Jag trodde faktiskt att Minok skulle ta det där. Jag trodde att Minok hade väldigt goda chanser där, men Circo visar att han är... Är bra på VO. Ja, han är bra på VO. Ja, precis. Han vann ju sin grupp med 4-0. Han kan inte vara helt dålig. Nej, jag tror att det är väldigt bra taktik också. Psykar de så mycket så att de måste lämna VO. Absolut. Så vi får se om han lyckas få Papercat. Ja, han hade sin lag generator där som han försökte få ut motståndarna med. Lag crack. Ja. Ja, men det är alltid tillåtet. Egentligen inte, men vi säger väl att det är tillåtet vid det här tillfället. Alltid tillåtet utom det vi upptäcker, för då jävla blir smisk. På Coral, det är den, Compound. Coral Compound, ja. Vad tycker ni? Jag har inte hunnit köra den så mycket. Jag tycker jävligt bra om den här kartan, måste jag säga. Jag tycker att den är lite annorlunda än resten av Blizzards ladder map. Så den ger lite andra games. Blir lite längre matcher på den här. Ja, ibland kan det bli längre matcher. Det finns ju en del sköna explosioner som den här tredje som ligger nersänkt liksom. Det tycker jag är häftig placering. Ja. Vad tycker han kom om kartan som kanske har spelat mest av oss på den? Det ska jag inte säga att jag har gjort. Men ja, jag tycker den är riktigt bra. Gillar särskilt den här lilla mittendelen. Den så kallade nersänkningen eller... Ja, jag tror vi kallar den gladiatorarena förra. Ja, men det är ju lite en gladiatorarena. Det är ett bra namn som vi kom på. Sa jag att vi var Living on the Ladder som kom på en väldigt bra sak? Ja, precis. Ja, precis. Kanske ska ta patent på det uttrycket. Just det tycker jag. Apropå StarCraft, jag såg lite AVG igår. Det var faktiskt väldigt trevligt att kolla på. Så att, det är nästan tipsa alla som kollar att kolla på det varje onsdag. Jag satt och kollade på Lusse och Madelisk som kastade. Det var som att kolla på, jag vet inte, Oscars 2012 med så här underbara... Jag vet inte, bara lätt mysigt om man ville typ sitta och dricka varm choklad och lyssna på dem där. Jo, men det var lite som en, jag vet inte, romantisk komedi tänkte jag säga. Ja, men tittade, nästan! Jag tittade inte, men det kändes alls som en romantisk komedi när du beskrev det för mig. Ja, hon satt där i en fin klänning och han satt och drack whisky och kände sig... Ja, men det kändes som att så här, välkomna hem till oss. Så han sitter vi och kastar lite. Det var lite kul. Så att, och så var det inte den där hetsen heller som man annars brukar höra. De är väldigt lugna och väldigt sofistikerade när de kommenterar, så det var kul. Snabb expansion från Papercat där som vålar in sig mot en I'm Circle som också får sin expansion där först, lite sent. Lite efter där faktiskt. Papercat, väl medveten om när den dyker upp. Och ska försöka få ta bort den här, men det kommer nog ta lite för lång tid, så vi kommer nog inte se den kanslas direkt. Nej. Men undrar om han blir lite förvirrad här över vad Circle gör, eller? Nej, alltså, så jättekonstigt är det ju ändå inte. Jag menar, visst, han valde att gå de här Spawning Pool och Extractor innan. Så det är väl lite mer en defensiv expandering, skulle jag säga. Jag tittade lite fel på klockan. Jag tyckte det hade gått någon minut mer än vad det egentligen hade gjort. Det var väl inte helt galet? Nej, inte jättegalet, men han ligger som sagt före nu, Papercat, och det här... Ja, som man brukar säga, nästan basernas krig. Man måste nästan ligga en före som så här, eller man vill ju göra det liksom. Jo, precis. Så att precis. Vi får ju se vad han, om han ser till att fixa en extra bas nu eller om han vill gå och pusha lite. Dock är det väldigt, en bra vägg där. Ja, det är svårt pushat det där. Och får se lite vad Papercat gör, om det blir någon så här plus ett timing eller plus två timing, eller om man väljer gå lite mer makroorienterat, försöka kanske ta en till bas och bara ha tillräckligt för att försvara sig. Vi ser nästan samma öppning här. Med Roach Warren och Evolution Chamber samtidigt. Så det kan också vara någon liten timing där att försöka få upp, jag vet inte, plus ett någonting. Ja. Och trycka på med massa roaches. Det kan det vara. Många roaches där runt, vad kan man säga, 9-10 minuten mot Protoss kan göra väldigt ont tycker jag. Ja, för de kommer i sånt stort antal också. Ja, och det är så lite obekväm timing då. Man håller på att få upp sina 6-7 gates, men man är inte riktigt där. Det kan göra jäkligt ont. Ja, nu går han shape på tredje här. Ja, precis. Ja, det är ett bra val. Särskilt eftersom om den här protsen kommer att gå efter den här timingen som är, ja, vi kan slå till ungefär vid, beroende på hur mycket han lägger ner på den. Ungefär 12-10 minuter någonstans, ish. Ja, det verkar inte satsa på den här plus ett. Jo, nu kom plus ett just där. Jag suttit och väntar på att han ska börja uppgradera den. Där kommer den också. Stargate? Ja, jag tänkte precis säga det, men när du sa plus ett där så tänkte jag säga, vi har ju i och för sig en Stargate som är nästan i princip klar.
Det är ju jäkligt trevligt. Det ska bli intressant vad han gör med det, för det finns ju lite olika vägar att gå. Du kan ju gå Phoenix och använda mot just, fast det skulle nästan vara lite tidigare. Ja, det vanligaste är väl en eller med ja. Två Voids och sen lite Phoenix för att lyfta Queensen. Mm, ja, men det vi dock såg här, han körde väl hydrauliskt det förra i gruppspel. Var det inte han som körde det? Det var han. Eller var det en annan? Jag tror det var Haxman. Nej, Haxix. Nej, det var Hax. Det var Hax, tror jag. Haxix, ja, någonting. Det var samma klan i alla fall, vet jag. Yeah. Så att, okej, okay, då var det han i alla fall. Men får se om han kanske lär sig någonting, så får se om han går. Ja, han går som sagt Void Ray. Precis. Ja. Jag vet inte riktigt om han vill, som ni ser, så han rallyat den till den här Obloren. Mm. Jag tror inte det är en jättesmart idé, utan nej, kanske vill vänta och... Jag tänkte lite på det också. Ska man inte, ja precis, vänta med den och ta den med, jag vet inte, nu har de för sig inga markenheter, men... Men har ju Warpgate klar, så de skulle kunna warpa in en stalker och plocka bort den. Men nu avslöjar han den sen. Bromsen kanske nöjer sig med att bara bygga en Void Ray och hoppas på en överreaktion från Circle, att han producerar massor med spår, så sen struntar i det. Får en liten typ Hydrox, men han går inte så galet på spårs. Bygger de väldigt... Jag lägger ner två stycken, vilket är tillräckligt. Precis, en vid varje expansion, så har en tillräckligt med Queen som kan flytta sig mellan baserna sen och plocka bort hotet. Så att jag tror det var ett bra val, men han åker ner direkt. Oj, oj, oj. Och kolla, jag tror han vet om det här. Jag tror inte han vet ju om att det finns en expansion där igen, men frågan är hur mycket skada han faktiskt kan göra där. Det finns redan en Queen och spåren är nästan klar. Så. Ja, fast han laddar upp sig på Overwatch, då kan det gå fort när Queenen kommer fram. Så att i sådana fall måste han röra sig framåt nu, men han väljer att stå kvar och invänta spåren istället. Mm. Jag tror faktiskt vi kommer se plus två, eftersom hans Twilight Council precis blir klar i hans fas. Precis, ja, det är det. Och spåren jagade bort den där Void Ring som inte gjorde mer än dödade lite Overlords. Andra sidan helt okej. Okay. Circus supply blockade igen. Mm, det är han. Och här berör sig faktiskt Papercat ner med lite Zealots. Frågan är inte om han ändå kommer faktiskt lyckas plocka det där. Har sig Void Ray två stycken nu, så det här, ja, han har inte så mycket som skjuter upp, det är Queensen, så då får han jobba som fan med dem. Ja, den ena Void Ray nu är rejält skadad, så får de ha ganska bra range den där Queensen, så man ska aldrig säga aldrig. Får se om man flyttar fram, eller låter spårkraren så klar, kan han flytta fram också, som är lite mer defensivt. Han har ganska lite gas, han skulle gärna se några force fields här för att kunna trycka bort dem här och ta lite åt gången. Ja. Ta... Ja, för det här känns inte sådär portionsvis. Det här känns inte sådär jätteöverdrivet säkert. Nej. Och nu kommer fler lite stalker samtidigt också. Jag har inte kollat på unit tabben allt. Slaget kommer, ja. Nej, Papercat blev väl chockad av hur mycket det går att trycka med spines där också. Fem enheter. Den här kan ni göra en hel del skada med voidsen innan. Queens går fram tre stycken void rays, så kan han plocka bort det här och få bort dem. Ja, det här är inte det. Nej. Serko väljer inte att gå ner med Queensen tillräckligt tidigt. Borde backa bakåt där till sin andra spårkaller, som man faktiskt gör. Men ska få... Nej, inte riktigt med någon hjälp. Queenen har... Ajajajajajajajaj! Kanske kan få ner en void surf. Aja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 j
vända. Nej. De här två Void Racer som är kvar, de, ja. Och där kommer det till. Ja, nu kommer Papercat med en rejäl push. Och nu tror jag att Circus dagar är räknade om man inte gör något helt klart fel här. Nej, precis. Och han behöver faktiskt inte ens bry sig om den här spårplanen. För att kommer det tillräckligt uppladda de här Void Racer. Detta Void Racer. Den är inte klar nu. Frågan om man inte får fokusera på den. Det är Wheeler som fokuserar på rätt Void Racer. Glömmer inte Micron där, försöker gå upp och flanka lite. Lyckas dock inte och få smaka Void Ray när han där kommer fram med sina roaches. Det är inte mycket kvar på en av dem, men det känns tufft. Han ligger väldigt mycket efter, nästan det dubbla. Nu är det dubbla i supply. Och jag tror inte han kan hålla det här. Det gör han absolut inte. Han har väldigt mycket larvar där, såg vi. Det här var det GG. Han hade väldigt mycket larvare. Ja, faktiskt. Han hade mycket mineraler, men ja. Sörglings hade väl kanske gjort nytta, men det var mot... Ja, egentligen. Alltså, någonting. Ja. Försöka. Ja, det var ju någonting. Ja, jag vet inte. Men bra spelat av Papercat som gör det där väldigt lugnt. Väldigt snyggt. Och stilsamt. Då är det väl förloraren som får välja kartan, va? Ja. Ja, precis. Ja, och... Jag vill nästan kasta in agent här, för jag behöver springa ett litet ärende på posten. Jaha, ja. Du ska gå och köpa julklappar till oss. Ja, jag ska köpa julklappar till tomten.
Ja, tack och hej. Tack och hej. Norman begav sig iväg där. Han hade lite paket att posta. Vad små påstår jag fick ett prover där. Han sa att han behövde tjäna lite cash. Lite cashish. Jag tänkte bara innan nu vi ens fortsätter prata här. Den här micken är väldigt låg. Du är ju nog ganska bra och han kommer fortfarande väldigt hög. Ja, han är fortfarande väldigt hög. Som Daniel har provet, vad fan håller han på med? Ja, men det är bara för att vi får sänka honom. Jag tror att vi kan se 37 där då. Nu kanske låter ännu bättre. Ja, får hoppas på det. Safe match där för Papercat. Han hade en bra vinnare, bra tänk. Jag tror att Papercat är väl både en eller två eller tre till och med ligger över stackars Serko här då, som och så har slussats in bakvägen hela vägen fram till Living on the Ladders kvartar här. Det är inte alla som lyckas bli det andra sidan, men jag tror att det är nog tuffare matcher för honom än för Papercat här. Det kan man ju lugnt säga. Papercat är ju regerande mästare i Living on the Ladder, så att det är självklart att han ska ju egentligen ta det här. Ja, men det tror jag. Han måste ju kunna försvara sin titel. Det tycker jag verkligen. Självklart hejar man ju på underdogen. Ja, det gör vi såklart. Alltså, något annat finns ju inte. Det som var lite kul då, tycker jag, var inte den här gamla hedliga plus ett, bara massa gate och sen gå in och så får jag se om det håller eller inte, utan han följde ändå upp det med en stargate där. Så det är en jäkligt bra bild då, för då kan man verkligen se, kan det göra någon skada med det här? Kan man det inte? Mot alltså statiskt försvar, det är lite Queens, det är lite Spurs, då är fortfarande Void Racing jäkligt bra mitt ut på kartan. De är bra saftig skada mot Roaches där som man såg. Och det var ju ingen snabb respons på någon hydras eller någonting annat där, så att sekunderna lyckades få parkera utanför Sörgens andra bas där, så då kändes det nästan avgjort, för att han rörde inte ens tredje, vilket han kunde sprungit ner och tagit lätt som helst, men han kändes nog ganska safe där. Det gjorde han definitivt. Ja, men jag tror på det. Vad tror du, Ankom? Har du något tips till Serko om han för framtida brukar, kanske man ska säga? Han kan ju inte höra oss nu i och med att vi har lite stream delay, så att det inte ska kunna bli lite fusk och sådana här grejer, men vad tror du? Vad är tipset? Ja, alltså, grejen var den att tycker att han skulle ha tagit sitt expansion mycket tidigare där. Och jag förstår verkligen varför han började med poolen, och det är framförallt för att man brukar vara väldigt rädd för att till exempel Protossen ska göra någon sorts av cannon block-off eller något sånt här för att delaya ens expansion. Och tycker han skulle ha fått ut lite tidigare expansion. Sen så, som sagt, tredje basen använder han inte ens. Och när han såg Void Race tycker jag att han borde först och främst skaffa lite mer Queens. Täckat mot Hive. Han hade inte Hive. Och han skulle ju börja jobba på sin creep spread för att kunna få upp speeden på sina Queens. Nej, någonting. Ja, det var någonting som saknades. Ja, det kändes det. Han hade väldigt mycket larvar där omstid också. Hade väldigt mycket cash. Så att, det kanske är paniken där. Man kanske ska säga det. Keep calm and build drones. Mind the gap. Jag vet inte vad man ska komma för tips. För att det är jäkligt svårt. Alltså, det är inte mycket man kan göra. Nej. Så när man är van vid sitt tempo, man spelar mot spelare ungefär som är lika bra, så helt plötsligt så möter man någon som är riktigt jäkla vass helt plötsligt. Exakt. Det är svårt alltså. Oj, kanske visa matchen också. Damer och herrar, eller troligtvis mest herrar som kollar. Du. Eller? Har du sett på statistiken på Facebook? Nej, jag har inte gjort det. De som pratar mest om Living on the Ladder och som likar oss mest, det är faktiskt tjejer i 13-17 år. Så det kan vara bra för er herrar som fortfarande går i skolan. Det är fritt fram. För 13-åringar? Nej, men alltså vadå? 17-åriga tjejer är väl okej om man själv är 17. Ja, det är sant. För oss, det tåget har redan gått så att säga. Ja, det gick för några dagar sedan. Oj, oj, oj. Det var länge sedan. Ett par dagar sedan. Jag kan inte spela utan mitt mekaniska... Aha, aha, nu börjas det. Börja i slappa nu. Hur är hårdvaruförluster på G? Han reserverar sig liksom för en torsk redan innan. Lite av ett sign of weakness. Det roligaste är att Serko spelar med en joystick och en sån här track IR med en sån här hjälm som man har på huvudet, som när man vrider huvudet så rör han enheterna så. Och ändå var det ganska jämnt i första matchen. Och sen har liksom Papercat mage och gnäller över sitt mekaniska tangentbord. Klickety-clack, kolla vad jag gör. Klickety-clack! Ja, men det låter ju sedan. Det låter ju mer än vad de är bra om de där jäkla tangentborden. Jag är mer impad av Serko här. Ja. Papercat käkar samtidigt, vill visa lite skills, kanske tar det lite där med en klackspark tror jag. Men han klickade klackspark. Jag klickade, sluta. Klickade klack.
Nej, men jag måste faktiskt ändå säga att jag håller lite på Särk på den här matchen. Och jag tror Papercat känner sig nog mer trygg.